Hejsan, mitt namn är Hugo Rögård och jag är ordförande för Riksteaterföreningen Graffitifrämjandet. Det är bland annat jag som har byggt väggen ute i Alby. Och ni säger att ni ska granska hur det går med väggen i Alby, och det är jag helt övertygad om att ni kommer göra. Det är så här att väggen i Alby ligger på ett område vilket gör som används av kulturcentret Subtopia till väldigt mycket annat, vilket gör att vi tyvärr inte kan hålla den väggen öppen dygnet runt. Den kommer vara öppen vissa helger och näst på tur 8-9 september. Men det gör att det finns otroligt många unga och äldre i Stockholms hela län som vill måla graffiti. Och en vägg, även om den är 300 meter lång, som är öppen liksom två helger i månaden, är inte tillräckligt för att ni ska kunna granska någonting. Däremot så granskade ni, eller liksom såg till att ni skulle kunna granska, när vi hade ett graffitikollo för inte så länge sedan. Det var nämligen så att vi hade ett graffitikollo ute i Skarpnäck, där man då innan kollot hade börjat skickade dit saneringsbil och sanerade från Tyresövägen ända fram till, till grinden till vår kollogård. Och så sanerade tags från 90-talet på bergknallar. Och jag har absolut inget emot att man sanerar tags i skogen. Jag tycker inte det hör hemma där. Men att göra det för att sätta dit oss och sen kunna se om det kom dit nya efter helgen, tycker jag faktiskt är helt sjukt. Sen har jag några andra saker. Jag har mycket att säga egentligen, men jag tycker också, ni säger att det här i Oslo, att de har exempel på att det har spilt över, som ni säger. Vi kollade upp det där via Ulla Hamilton som bollade vidare till trafikkontoret, som bollade vidare till de som anordnade den här konferensen i Oslo, som efter väldigt många mejl sa att nej, det finns ingen vetenskaplig undersökning som visar det här, utan vi har gått och räknat lite på måfå runt de här väggarna. Alltså är det ett icke-argument. Och sen till sist kan vi fråga, det här på Medborgarplatsen fick vi inte göra för liknande graffiti utemiljö. Om vi tar med oss ett partytält, är det okej då? Mm. Svara bara på frågan nu, för att vi hinner inte. Den här frågan, är det okej med partytält? Det var väldigt många olika frågor där. Jag tänkte bara säga att tags i skogen, det är naturligtvis inte okej med tags någonstans om det sker olagligt. Det var det jag ville säga. Jag tycker det är väldigt bra. Jag hoppas att Riksteatern imorgon också, när man har den här dokumentärfilmen, tar verkligen avstånd från olaglig graffiti. För att jag kan nog inte poängtera det nog. Alltså det är speciellt för du representerar Riksteatern, vad jag förstod. Så är det oerhört viktigt att hela tiden trycka på och betona att man tar avstånd från all olaglig graffiti och allt klotter. Bara för ordningens skull och för de som inte vet det, så har Riksteatern många, många gånger i många sammanhang i anslutning till Art of the Streets förklarat att man tar avstånd från illegal skadegörelse. Och det är därför jag nämner den här viktigt att det inte framstår som att det inte har gjorts. Exakt, och det är därför jag nämner den här dokumentärfilmen. Jag har inte sett hela filmen, klipp i den. Och den handlar ju om personer som förföljer andra personer som gör graffiti. Och det kan man naturligtvis diskutera. Jag personligen tycker det verkar som att det gränsar till stalkning. Men graffitiutövare ges också utrymme i den här filmen att argumentera för sin rätt att måla lite här och var. Och där hoppas jag att Riksteatern imorgon... Det finns också en av dem som ligger bakom Broken Windows Theory, som du själv företräder, som pratar i filmen. Så att vi kan återkomma till det efter att du har sett hela filmen i så fall. Svar på frågan om partytältet. Skulle det vara okej att göra den här väggen på Medborgarplatsen om man då sätter upp, får det att likna en innemiljö mer? Jag kan inte svara på exakt... Okej, Rasmus, du... Jag ska bara säga det här, att det inte finns någon vetenskaplighet kring legala väggar och effekterna, och det är ju sant. Det finns erfarenheter som man har olika på olika håll, och som Marcus har pratat en del om här. Men då är det ju också väldigt märkligt, om man nu, vet inte jag vad utfallet blev av det här vid ert kollo, men det är klart att om man ska få någon slags kunskap om vad såna här legala graffitiaktiviteter får för eventuella kringeffekter, då måste man ju studera det på något sätt, och då måste man ju ha liksom en tom yta att utgå från för att se vad det får för effekter. Så det
hoppas jag i så fall att man får se vad det leder till. Ja, och vi kommer inte skriva några brev till Botkyrka, utan vi kommer följa, kan jag säga, utan vi kommer följa även den begränsade då som det är möjlighet där som finns och se vad det får för effekter. Jag tycker det är intressant med alla sådana erfarenheter. Ja, nu rundar vi av. Jag ser fler händer. Ja, Birgitta Englin, rent hierarkiskt så måste hon få ett ord med här. Sen måste vi tyvärr avrunda. Ja, och en till efter Birgitta. Jag måste bara vara, jag vill tacka alla för att ni har ställt upp. Jag ser att ni svettas, att det är jättehett där uppe. Men jag vill verkligen poängtera att jag är vd för Riksteatern, som är en folkrörelse. Och vi har varit jättetydliga från början till slut att vi vill på inget sätt främja illegal verksamhet. Men vi vill främja ett fritt konstnärligt uttryck. Och jag tycker det är viktigt att vi skiljer på de här sakerna. Så om det sägs saker i en film så innebär det inte att vi måste ta avstånd från att en film görs. Men det innebär fortfarande att vi hävdar att vi är inte för det illegala, även om det är någon i en film som är det. Alltså, vi får inte börja förbjuda uttryck, intervjuer, estetik. Det är faktiskt, då börjar vi närma oss Vitryssland. Utan återigen, Riksteatern är inte för illegal skadegörelse. Ja, så